Kjelle! Ja, heter Kjelle! Wow, egotripp. Kjelle, kom ihåg kamelen sen. Kom ihåg kamelen. Fuck you! Fuck you! Kjelle, skärp dig! Jag är Kjelle, fuck you! 3, 2, 1, kör! Vet du vad som fattas? Sylt! Ja, assi! Sylt! Ja! 3, 2, 1, kör! Vad fan skriker du för? Döda! Rufus, du och jag har mycket, mycket gemensamt. Ja, jag kan ju stå på två ben och jag har också ett bankkonto. Nej, sådär ska inte en hund göra. Nu är jag riktigt rädd. 3, 2, 1, kör! Hej, du måste betala för gassen! Kjelle betalar inte. Kjelle visar fingret. Vad fan menar du? Fuck you! 3, 2, 1, kör! Har din bebis en blöja? Varför inte göra det bättre än så? Varför inte två blöjor? Varför inte fyra blöjor? Varför har ni inte fem blöjor på sig? 300 blöjor! Och glöm inte stjärtpudret! Puff! 3, 2, 1, kör! Det är krig! Det här är ett fredsmöte! Sitt ner! 3, 2, 1, kör! Vad fan gör du för någonting? Försöker du ta mig på snoppen? Din snopp ska jag kunna ta på den så jävla lite! Min snopp är så stor så alla tar på den! Till och med din mamma! Till och med min mamma! 3, 2, 1, kör! Kjelle, du tog med kamelen va? Jag tog inte med ett skit! Fuck you! Ja, men då måste jag avliva dig, Kjelle. Kjelle, jag måste avliva dig! Ja, men då måste du avlivas, Kjelle! Kjelle vill inte. Kjelle visar fingret. Kamelen, Kjelle. Kamelen. 3, 2, 1, kör! Ja, tur att fredsmötet gick bra. Då behöver vi inte använda denna röda knapp som startar världskrig. Ja, denna knapp. Oj, vad jag är nära på att trycka på den. Krig! Jag heter Walter och det var jag som skapade D-animation, men denna fick jag lite hjälp med av Viktor Karlsson och Martin Larsson. Bam bam, där har ni dem, kolla in dem. Och så kan ni också kolla in vår Instagram, bam, där har ni den. Och sen kan ni ju dela videon till en kompis, bam bam bam, ha, där gör ni. Så kan ni ju prenumerera, men ni vet ju vad knappen är, hej då.